Hej Megan, det är Joel. Jag tänkte bara att ja, det var inte så himla kul där när jag blev bannad för ingenting. Så att det var inte jag som hade gjort någonting. Så att jag inte anklagar någon som är skyldiga. Bara för att jag startade ett nytt liv på en annan svensk Minecraft-server som däremot inte är heller så kul. Och om du ser Timmerman i Norden hälsa från mig. Ja, hälsa dem. Ifall du ser Norden eller Tim. Eller någon annan. Här. Eller, vi syns väl någon gång på någon annan server eller någonstans.